Det som är viktigt här är ju att den här udden är nog den första handelsplatsen, riktiga handelsplatsen som fanns i Tornedalen. Okej. Så att här har man hittat kravar, karelska kravar, alltså med smycken som är från Karelen alltså. Mhm. Och enligt den här finska professorn Vahtola så var det karelska kungar som fick såna här timrade sittkravar på det här området. Okej. Eh, Men då skulle du säga att det här var en av de viktiga handelsplatserna. Ja. Och jag skrev till Norrbottens museum att de borde skanna hela den här udden långt in i byn. För jag tror att det finns mycket mer att hitta här. Ja. Jag kan nästan känna det med tårna. Ja. Tårna, att det är det. Men det är ju mäktigt. Här har ju liksom hela Nordkalotten då liksom haft en av sina första knutpunkter. Ja, jag skulle vilja påstå. Ja. Jag tycker det här är viktigt. Och det är viktigt att exempelvis norska kväner och andra och deras förfäder har alltså använt den här farleden långt upp på Nordkalotten. Precis. Och när jag eldar på som allra värst skulle jag vilja säga att Nordkalottens folk är ett och samma. Det är en blandning alltså. Ja. Innan alltså nationerna. Och på något sätt så har vi det i oss. Jag tycker det. Alltså vi som har försökt förstå det här, för vi fick ju fan inte lära oss det här i skolan. Och lärarna visste inte heller för den delen. Nej. Men du pratar om det här med historien och att man behöver känna till historien och sådär. Varför skulle du säga, varför är det viktigt för dig att liksom ha tagit tillbaka din historia? Jo, för att alltså den skolgång vi hade, vi blev ju historielösa. Vi blev på något sätt andra klassens medborgare genom att vi lärde oss om niskan, lagan, viskan. Vi hade ju liksom en traditionell svensk skolundervisning. Ja. Och det så förstod vi inte allt heller genom att vi hade ett annat modersmål. Men vi lärde oss floderna i södra Sverige och så vidare. Vi lärde oss aldrig inte mycket om Nordkalotten. Nej. Jag var inte någon stjärna i skolan, men det är först efteråt jag inser hur försvenskningskampanjen fortsatte liksom även för våran generation. Och jag hade anmärkningar för att vi hade pratat finska på rasterna och alltihop. Ja. Och rökt cigaretter och allt sånt där. Men det blir ju viktigt att förstå eftersom att jag och många med mig som har rötter i Tornedalen och kommer härifrån inte kan språket längre. Att det är så många som inte pratar med enkeli i yngre generationer. Jo, nej, det är ju det som är den här förtvivlan. Alltså, vi har en generation som försvinner till södra Sverige. De far till universiteten, blir kära där och bosätter sig i något villaområde eller någon fågelholk någonstans i Stockholms förorter. Va? Och, jag vet inte.